Hej och välkomna till Mickes hydraulikskola med ett litet problem som ni ska lösa. En hydraulisk domkraft. Jag sätter på en tung jädra. Tur att man är stark och vältränad. Här har vi domkraften. Den här väger säkert 50-60 kilo. Här tar jag med lätthet. Jag har inte ens ansträngning, jag kan ta med ett par fingrar och trycka upp den så här. Men jag får ju hålla på och veva på ganska så mycket för att få upp den här träbiten som väger 50-60 kilo. Sedan, när jag ska släppa ner den så vrider jag bara på domkraften så här. Och sen sjunker den ner. Min fråga till er och folk. Hur fungerar denna hydrauliska domkraft? Tack och hej!